Idag är jag ute på stan för jag ska träffa Emil, Joel och Viktor som lever ganska annorlunda liv. De är vampyrer, vilket är ett liv som kanske inte är så glamoröst som Hollywood försöker framställa det. Kom! Så där, nu är vi utanför deras dörr. Så nu knackar vi på och så ser vi hur de har det. Hej, det är jag som ska komma och prata med er. Hej, vad snyggt ni bor. Emil, Joel och Viktor tillhör samhällets kanske mest uppmärksammade minoritet. Vampyrer. Kan inte visa era huggtänder? Jag tror att det här var askul för tittarna att få se. Ja, de är ganska små. Väldigt små om jag får säga själv. Ja, visa dina då. De är inte så jävla mycket större. Ja, det där är extremt, Emil. De är skitsmå. Väldigt små. Ja, väldigt små. Men det är tekniken som räknas. Ingen som jag har bitit har klagat. Men de är döda ju. De dog ju. Minst 2 timmar varje dag ägnas åt att sätta upp soppåsar för fönstren. Då solljus är direkt dödande för killarna. Men hänger ni bara med varann eller har ni kompisar som ni brukar träffa? Det blir det att man hänger mycket med varann. Det är det här med Facebook nu för tiden liksom. Ja, det är väldigt svårt att fånga på bild. Man kan inte använda Facebook. Nej, vi är inte så aktiva därför. När vi tar kort på så syns vi inte. Profilbilder funkar inte liksom. Det funkar inte. Och ingen vill bli kompis med någon som syns på profilbilden. Men om ni lägger till någon som vän, brukar inte de acceptera det då? Nej. Okej, så det här är ert sovrum alltså? Delar ni alla på en säng? Nej, vi sover ju här inne. Här är då ett kort precis innan jag vart biten. Ja, där är du ja. Vad gammal du ser utåt. Långt tillbaka i tiden. Vadå, man såg ut så där på den tiden? Är du fin i håret? Ja, man hade så långt hår, eller? Ja, nej, det är inget fel på det. Instagram, har ni det? Vi hade Instagram. Vi lägger upp lite så här matbilder och sånt, men vi äter ju bara blod. Ja. Så vi blev ju liksom anmälda. Och så det blir rätt fort att man blir bannad liksom. Lyssnar ni mycket på musik? Ja. Okej. Kan ni inte visa mig någonting som ni tycker om?